Välkommen! Detta är Bosse Bildoktor. Detta är inget man vill ha på sin bil. Nej, nej, nej. Kolla in detta. Det är för fan fel rödfärg. Det ser åt helvete ut. Så det är det du ska fixa idag. Lära hur man fixar bulor i lacken, ja. Men annars ska vi visa en sak som man kan använda sin annan bil till, ja. Kom med här, så ska vi visa. Detta. Jag menar, vem har inte vaknat på morgonen och inte haft någon frukost hemma och känt att fy fan, en riktig bagarkavel skulle jag ha för att klämma ut det sista av kaviaren eller sin mjukost ur tuben, ja. Nu ska vi se här, denna gamla folkvagn kan användas till annat än att bara rasa ihop, ja. Detta, Z-däck 18 tum, fina fälgar. Behövs inte vara fina, men de kan vara fina om de vill det. Ja, ja. Det spelar ingen roll hur som helst, så har vi en tub här och en knäckemarka här. Och detta ska försöka illustrera hur fan man kan trycka ut sin frukost på morgonen. Varsågod! Tack, tack! Det är bara att köra! Nu ska vi se här. Titta på detta njuga nu. Jävlar, vad fin på gasen! Ja! Fin på gasen! Och så säger vi... Lägg till! Ja, lägg till går också! Ja, men precis! Och så fortsätter hon lite bit bak, ja! Sådär, ja! Nu har vi vår frukost! Mjukost! Och knäckebröd! Detta, mina vänner! Mm. Detta är gott! Detta är riktigt gott! Nu! Visa hur man fixar en buckla i bilen. Ja. Vi gör så här. Följ med här. Ja. Lite mjukost kan vi ha funka också. Detta med fetaost har jag hört i grekiskt och bra. Ta din sula. Behöver inte vara så att du ser här. Ett rött band under, ja. Det är bra. Rött är alltid bra för det här är en röd färg på bilen också. Så det är alltid bra. Så tar du sats! Och där har vi det! Ser du några bilar? Nej! Nej! Detta är lent, mina vänner! Detta är lent! Så det är så här att sen ska man låta den torka en 15 minuter, en kvart kanske. Detta är resultatet. Det är inte ojämnt någonstans. Nej. Detta... Eller lagning.